Hej och välkommen till Jazz och Blues-podden Kungsbacka. Detta är första avsnittet av förhoppningsvis många som vi kommer att spela in, som syftar till att fylla på med lite material smått och gott inför, under och efter våra gig. Idag är det åttamannabandet Birdwatch som gäster oss med sina 5 saxofoner. De kommer hit med ett tema Tribute to Super Sax. Bandet bildades våren 2013 med målet att spela arrangemang skrivna för gruppen Super Sax. En grupp som tog Charlie Parker solon och arrangerade de här för sax, sektion och komp. Och i äkta Charlie Parker anda är musiken explosiv och svängig men samtidigt melodisk och skör. Sedan bildandet har repertoaren utökas med sångarrangemang och inspiration har tagits från storheter som Thad Jones, Dexter Gordon, Cannonball Adderley, vilket mynnat ut i en mängd helt nya arrangemang. Och här kommer ett litet smakprov hur det kan låta. Då har vi Pontus Pohl här från Birdwatch inför spelningen i Kungsbacka. Välkommen! Tack så mycket! Kan du berätta lite mer om Birdwatch, vad ni har gjort och lite bakgrund och sådär? Ja, det dök upp som en idé som jag och Eric, då, en annan saxofonist i bandet, hade ungefär samtidigt fast ovetande om varandra. 2012, 2013 något sånt där. Och vi spelar båda i Jan Ersson Big Band och ja. Började snacka och så drog vi ihop det här bandet då. Vi repade säkert med saxsektionen i ett år eller två innan vi fick liksom pejl på musiken. Men sen så hittade vi några fler som var intresserade här och drog ihop ett band och sen så har vi bokat lite spelningar och spelat. Nu har det varit ett uppehåll kan man säga på ett par, tre år här av olika orsaker. Jag har fått barn och sånt. Okej. Okay. Så, ja. 5 saxar på scenen, vad är tanken? Ja, det finns ju ett band som heter Super Sax som tog Charlie Parker. Charlie Parker är en sån här saxonist som många känner till som dog för länge sedan och så vidare och spelar bebop. Och hans solon är väldigt bra tycker jag och tyckte några i USA också på 70-talet som tog och arrangerade hans solon för 5 saxar. Alltså det är samma som med ett storband. 5 saxofoner, så kan man skriva arr då. Så jag hade lyssnat på Super Sax, men sen så tog vi den idén, vi spelade några av deras arr, men sen så gjorde vi lite egna arr också på solon av andra saxofonister som vi gillade, typ Dexter Gordon och Cannonball Adderley och sådana. Är det det vi kommer få höra nu idag? Ja, det är det. Vi spelar en blandning, men så att det är hälften Super Sax arrangemang och hälften av mina arr då. Ja, så är det. Och var kommer ni ifrån? Är ni utspridda eller? Nej, det är ju Göteborg primärt. Någon västeråsare har det blivit här nu. Nybliven Västerås. Nej, Erik flyttade till Västerås förra året. Okay. Och vad är på gång nu närmaste tiden? Vi har Sveis har vi här i april som är i Göteborg på NEF då. Det är för sig en privat spelning, men den har vi framför oss. Sen ska vi försöka boka lite mer i höst. Så vi tuffar igång här igen nu och hoppas det blir mer framöver. Okej, välkomna. Kör hårt. I never cared much for rolling skies. I never wink back at fireflies. But now that the stars are in your eyes, I'm beginning to see the light. I never went in for afterglow or candlelight. All the mistletoe. But now when you draw the line down low, I'm beginning to see the light. Used to ramble through the park, shadow boxing in the dark. Then you came and caused a spark, let's fall on fire now. Och här har vi lite röster från publiken. Ja, då har vi en gammal medlem här, trogen Kungsbacka Jazz & Blues, Gunnar Malm. Malvik va?
Kullavik, det är noga ska det vara. Det är noga. Du, nu är det Birdwatcher idag med 5 saxofoner. Vad förväntar du dig? Stor förväntan. Vi såg det jassen när vi åkte hit idag att det här blir bra. Det kommer bli riktigt bra. Vi kanske har lite höga förväntningar, men vi hoppas att de blir uppfyllda. Ja, vi får göra allt vad vi kan här nu. Och vi väntar ett stor gig av klaviaturet. Eller vad säger ja, jag sen? Matte Ollikainen. Och du heter? Lars Andersson. Lars Andersson. Är det därför du kommer? När det gäller klaviatur menar jag. Nej, liftig känner jag igen sen tidigare också. Tenorsaxofonisten. Ja, okay. Lasse kallar sig väl för jassen, han är själv saxofonist. Så att, är det det? Ja, amatör. Ja, det är vi allihop. Ja, precis. Nej, inte de. Nej. Ja, det här blir bra, Obe. Ja. Vad ser du, vad förväntar du dig lite grann när det gäller resten av säsongen vi tittar framåt? Och vad skulle du vilja se mer? Ja, men det finns mycket. Jag vet inte om jag kan plocka ut något speciellt, utan det programmet ser ju gediget ut tycker jag. Mm. Det är värt att gå hit. Mm. Det är alltid bra och trevlig miljö, trevliga människor. Så om vi säger, vi har ju en jazz och respektive en blues-sektion. Mm. Var ligger du någonstans? Jag ligger nog mer åt blues-hållet egentligen, om jag ska vara ärlig. Så nu håller du på att tänja dina gränser idag lite grann? Precis, gör det. Man måste ju förkovra sig. På alla sätt och vis. Ja, men det är bra. Det gillar jag. Det är ungefär som jag då. Ja, välkomna. Tack snälla, Ove. Tack, hej. Ja, då har vi en gammal kär... bekant här och tillika medlem Berit Pilebo, välkommen. Tack så mycket. Det här med Birdwatch, är det någonting du känner till sen tidigare? Nej, egentligen inte. Jag är jättenyfiken nu. Jag känner ju till att Margareta Evermark ska vara med och sjunga och så. Blås älskar jag ju, så att det kommer bli smashing. Ja, härligt. Hade vi 5 saxofoner på scenen, men är det som drar lite grann då idag eller? Ja. Det kan man säga. Och att det stämmer med tid och att jag kan vara här på plats. Ja, det är inte alltid man kan det faktiskt, även om man gärna vill. Så är det. Ja. Men vad är det annars? Du skulle föredra att vi arrangerar för typ av musikföreningen nu, när vi tittar på hösten här till exempel. Jag vurmar ju för jazz. Ja. Blues, okej. Men jazz, ja. Ja. Någon särskild genre inom det? Ja, det är ju liksom... Ja, det är ju både den nya jazzen, inte allt för extrem, men jag är allätare. Jag älskar bra musik. Då går allt hem liksom. Ja, vad härligt. Ja. Det är ju det vi har som motto här, bättre livemusik i Kungsbacka helt enkelt. Ja, ja. Då är du med på noterna där. Absolut, absolut. Men du sjunger ju själv också och spelar din skiva som jag lyssnar på. Berätta. Ja, men jag sjöng ju som ung och varit på många talangtävlingar, till och med på Gamla Cirkus, blev uttagen av Lasse Lundahl en gång. Oj. I tiden. Ja, så det. Och sen jag har sjungit mig genom livet, men kanske inte offentligt, utan det blev lite tyst ett tag. Och sen så blev det körsång och sen lite, vad ska man säga, solistframträdanden i kören och sånt där. Och sedan så... när jag flyttade till Kungsbacka så för 10 år sedan så kände jag att nu vill jag börja sjunga mera. Ja, vad härligt. Och vilket jag började göra. Och sen så, det ena gav det andra. Jag såg faktiskt en dokumentär om Monica Zetterlunds kusin som var rätt över 60 år när hon gjorde sin första platta, tror jag det stämmer. Och jag blev så inspirerad av henne att det går att göra fastän man uppnått en viss ålder. Så kan man göra, så länge vi lever, vi har möjlighet att göra allt. Om man har möjlighet, bara gör det. Och jag har gjort det. Ja. Du är levande bevis för det. Tack så mycket. Ja, tack ska du ha. Okej,
Now in the middle of the break of the first set, please introduce yourself. My name is Eric Liftig. I play tenor saxophone in Birdwatching here, the band that's playing today. Okay, it sounds just great. Thank you so much. How do you feel so far, the first set? What's coming up in the next set? Oh, I don't remember the name of the order of the tunes, but more tunes associated with Charlie Parker. Salt Peanuts. What else are we doing? And we're going to do Shiny Stockings, which is not associated with Charlie Parker, but it's a solo of Dexter Gordon that I transcribed. Oh. That Pompous Pole has arranged. So we're going to be doing those two tunes. Magan will be singing with us That Old Black Magic. Okay. And some other tunes. Yeah. What's the story you ending up in the Birdwatch in the first place, the short one? It was me and Pontus who got the idea together to do it. Yeah, because we knew about the band Super Sax, and we were both into Charlie Parker transcribing a lot of solos. Transcribing is when you learn solos off of records, sometimes right then down. He did a lot, and I did it a lot too with Charlie Parker. So, Okay. Yeah, we thought it was a great idea. So what's coming up? What's happening next in the fall? We just started playing again. This band was on ice for a long time. We didn't play or do anything. And then suddenly we got the opportunity to play here. And that put us into motion again. So now we booked one gig. We're going to be playing on the 26th of April at a thing at Nefertiti, but it's called Sveis. It's for the ending. Okay. Yeah, and it's a lunch concert. Okay. And that's on the 26th of April. Okay. That's the only thing we have booked now. Perfect. Yep. Thank you very much. Thank you. Maggan Evmark här, ansvarig för jazzsessionen i föreningen här. Nu har vi precis hört Birdwatch, Tribute to Super Sax. Vad tycker du, Maggan? Ja, jag är så nöjd alltså. Det blev så trevligt och de spelade så bra. Bra, vad tänkte du på? Vad var det som var lite mervärde med dem? Ja, men alltså, det är ju hela bandet, det är ju väldigt kompetenta musiker. Och sen är det ju de här fantastiska arrangemangen som de har då plockat upp från Super Sax med Charlie Parkers solon. Mm. Och sen så var det ju lite andra arrangemang med, det var bland annat Dexter Gordon och Canamon Adderley och Dexter Gordon var det. Och sen var det någon, det var lite andra grejer med just lite solon och sådär som de hade gjort egna album. Du var ju själv med och sjöng några låtar där, vilka var det? Jag sjöng ett arv som de hade på I'm Beginning to See the Light. Och sen var det That Old Black Magic. Som också var såna här lite genomarbetade arrangemang. Okej. Nu har vi årsmöte på tisdag, den 12 mars. Tror jag. Yes. Ja. Vad ser du framför dig vad det gäller jazzen till hösten och sådär? Vi ska ju sätta programmet här nu. Är det några idéer? Ja, alltså jag ser ju fram emot att vi ska få in det till fler fasta medlemmar i jazzen. Aktiva medlemmar, ja. Och jag ser ju redan nu på de här två konserterna vi har haft att det är folk som återkommer och som tycker det är väldigt trevligt och vill stötta föreningen och vara framme hos mig här idag också. Så jag ser ju fram emot att det blir en mer stabilitet i jazzpubliken. Det ryktas om en julkonsert. Kan du berätta lite mer om det? Det är ju tidigt på året än, men... Ja, vi har ju som sagt en stor grej på gång den 7 december som vi siktar på att vi ska ha en julkonsert på Kungsbacka teatern. Och utgår ju då, för jag har ju för många år sedan gjort julkonserter där med All Time Big Band, men det kommer bli en fortsättning på det storbandet kan man väl säga, som är liksom stommen i denna konserten. Och sen så kommer jag ha med mig lite gäster, Caroline Wennergren, Thomas Pettersson kommer vara med. Det klipper vi bort. Det är en hemlig gäst, va? Nej. Nej, det är så. Ja, han bra. Är med.
Thomas med? Han är på banan. Ja. Så att han finns med i programmet. Och sen har vi en fantastisk vokalgrupp från Varberg som heter Goda Hopp. Så att jag känner också det att det är kul att plocka upp lite lokala grejer i Halland. Bra musikaliska akter. Och sen så kommer vi även ha med ett soulband som kommer att bjuda på lite goda klassiker i julrepertoaren också. Så att det blir en väldigt trevlig, blandad konsert. Bra, det ser vi fram emot. Tack så bra. Det var allt för denna gången. Jag som höll i denna podden heter Ove Källström, är ordförande i föreningen. Det som händer härnäst är nästa gig. Det är torsdag den 11 april då Marino Valle band kommer. Det blir en härlig blandning av blues och soul på restaurang Ester. Gå gärna in redan nu och försäkra dig om biljetter på Ticketmaster. Kom även ihåg våra oerhört populära Blues Jam Open Stage med gratis entré. Det nästa tillfälle är den 30 mars, lördag den 30 mars klockan 2. Lättast att få reda på alla gig och händelser i föreningen är att gå in och gilla oss på Facebook. Då får du all information där. Bättre livemusik i Kungsbacka helt enkelt.